Det här. Typ 80. Ja, visst är det 80 här. Vi ligger i 30. Vad fan? Det är LED-lys på den här, det syns det på filmen. Det är bara blinkar massa lampor där framme. I alla fall i kameran. Då, nästan får upp laddtrycket där på tröjan. Och 400 meter, då ska vi tajta ihop oss igen. Det är ingen av de där jävla där framme ska få nå upp någon hastighet så det går att göra någon omkörning som man faktiskt... Alltså kolla! Alltså det är ingen idé att de kör om, för de trycker sig in och så lägger de sig och så ligger vi 50 på 80 väg! Inte Facebook, Karlsson! Ska vi ta epan istället? Det är lite så. Men det är bara för att de är rädda för någon jävla kameror som kommer här förmodligen. Ja, den kameran där framme. Jag smile away boys, jag smile away. För det är helvete! Jag kan bli fotograferad, jag är inte snygg frilla idag. Det är ju epa som ligger framför Volvo. Då kunde vi ta ett epa. Jävlar, då tränar den här. Han är trimmad. Trimmad epa, och då säger han dunkar plåten med handen här på höger sidan. Så jävla småbarn i sina äckliga epor ska hålla sig ur vägen. Jag ska till Göteborg. Dra du åt helvete biljävel. Och du får upp lite hastighet nu. Men förut med att du hade apen där, det är lite så mycket trafik framför just nu. Nej, det är...